Den här delen av uh, geometri är en av de svåraste för eleverna att förstå. Uh, när man omvandlar aria enheter. Uh, längdenheter kanske det är inte är så svårt. Multiplicera med 10 bara och sen 100 och sen 1000 och sådana. Men sen kommer det aria omvandlingar, enheter, omvandlingar. Det blir jättesvårt för dem att förstå. Uh, men kom ihåg att när vi pratar om kvadratmeter, jag ska ta fram en penna här. När man pratar om kvadratmeter, det är exakt samma som att man multiplicerar två stycken meter då, längden heter. Så man pratar om kvadratdecimeter, då pratar man två stycken decimeter. Exakt samma som de har visat här. Och det är samma för alla längder. Eh, alla areaenheter enheter om man ser. Ah, så, förlåt om jag... Eh, jag såg fel där. Eh, alla areaenheter, enheter, så CM. CM, till exempel. Så om jag har... Jag har jag vill inte läsa den där för att ni har den eran. Om jag ska höja den här borren då. Jag skulle ta den. Tills Anu. Oh no. Med mig. Förlåt. Nej. Vad händer nu? Jag skulle vilja ta den här. Ja. Och hur kan jag ta den? Nej, jag kan inte ta den. Okej. Okay. Vi börjar här då. Jag kan inte ta ner dem. Så, till exempel. Jag har fem kvadratmeter. Skulle jag omvandla den till decimeter, till exempel kvadratdecimeter. Så jag måste tänka att det finns två stycken meter där, så fem gånger meter gånger meter betyder det. Så jag måste ha fem gånger eh, en meter vet ni, att en meter här en meter är tio decimeter. Så det måste ha tio decimeter Multiplicerar med tio decimeter. Ser du att en meter där till Anna ah, no, är lika med tio decimeter. Och en meter till så har jag tio decimeter. Så fem kvadratmeter är samma sak som det finns kvadrat där. 500. Många elever eh, eh, kan detta utan till. Alltså en kvadratmeter är lika med 100 kvadratdecimeter. Jag skulle inte vilja att du, kan, du måste kunna den till. Men jag skulle vilja att du kommer att förstå verkligen vad det innebär att ha en kvadrat där. Därför att om du förstår den här Eh, tanken. Då kommer du även använda i, heter, i volymenheters omvandlingar som du kommer att studera i nian och i eh, matte 1 på gymnasiet. då. Ska vi titta? Vi tittar tvärtom istället. Så, eh, eller vi omvandlar den här 5 till centimeter. 5 kvadratmeter är lika med kvadratcentimeter centimeter istället. Så har vi exakt samma där 5 gånger M gånger M, alltså två stycken meter. Det är exakt samma som 5 gånger. Och vi vet att 100 centimeter är lika med en meter. Så har vi. 100 centimeter gånger 100 centimeter. Därför att vi har en meter där, så har vi 100 cm, en meter till där, 100 centimeter där. Så har vi, det här är 10 000 och då har vi 50 000 kvadratcentimeter. Eh, även på Anatol, håll så kan ni också eh, göra det. Till exempel... Jag tror det är lite avancerad, men jag ska förklara lite. Jag vill utöka det. På sidan. Okay. annat håll till exempel... Eh, 560 kvadratcentimeter skulle jag använda den till kvadratdecimeter. Ja, ni vet att en decimeter är lika med tio centimeter. Det vill säga att en centimeter är 0,1 decimeter. Det vet ni redan det. Så om jag har 560 centimeter, multiplicerar med centimeter så har jag 560 fortfarande men nu multiplicerar jag med 0,1 istället. Decimeter gånger 0,1 decimeter. Så bara skilja dem. Så, har vi den här nu då? och Vi har två decimaler, så bara flytta två decimaler där så har vi 5,6 kvadratdecimeter så Det ska vara 5,6 där. Som ni, ni säger att man kan dividera det med 100. Och om ni förstod det på det sättet, det är inga problem för mig. Men för att förstå på det här sättet tycker jag, jag är lite mer flexibel. Att ni, att ni kan använda det lite senare när ni jobbar med andra högre matematiska begrepp. Då.